Hej, välkommen till en ny video. Idag gör på sätt. Idag ses på okej, passas av NSW. Och idag jag kör en ny linje där jag spelar upp det där. Jag ska så mycket sen jag gjorde en video på det. Typ det finns väder och sånt. Men ja, idag ska jag i alla fall köra en helt nya linjen som är lite 704. Jag har inte kört den. Så, man får bara två axelbussar så typ. Så typ den och sen. Nej, inte den heller. Bara någon av dem. Jag tror den här testar, men ja. Men vi kör den här bussen. Så. Spanar vi. Den kör från Sudden. Ja, typ. Den går runt. Ja, ni får se. Jag kör lite runt saker bara. Typ som 703 A och C. Fast ändå inte. Man går ut här. Det står bara 704 round corner. Så. Det har ingen destination. Den kör bara runt cirkel. Börjar vid Salenterminalen och slutar Salenterminalen. Bara när kartan ska komma tillbaka. Så. Ja, stänger dörren här. Så. Så kör vi. Till Salenterminalen och börjar till. Jag spelade upp så mycket som är så spännande när jag har gjort lite olika saker också. Och jag har ju spelat den sen nu. Ja, sen väldigt tidigt. Så jag har spelat den var väldigt nytt. Så. Ja, jag är typ sen i början. Så jag har sett typ alla ändringar. Så det är riktigt nice faktiskt. Kör vi in här i alla fall. Någonting. Så öppnar jag dörren. Hur många är det på? Ja, det är inte så bra. Hej, välkommen. Välkommen. Ja. Sitter alla? Nej, jag ser. Tre tvillingar som åker hos. Så, stänger vi dörren då. Så kör vi. Här så står det 704 vänster. Så första gången kör man vänster vid 9. Så. Och sen kör man bara rakt fram hela den delen. Antingen kan man köra över eller så olika. Jag kör runt från den. Så här. Det borde man göra, men vissa som också är verkligt också kör ju bara rakt över. Om det är möjligt. Alltså, inte står en massa saker då gör de inte det. Det är ju helt dumt. Så kör jag rakt fram här. 71 åker i den vägen. Jag vet. Ja, här ska jag göra det. Välkommen. Då stänger vi. Sen att jag inte gör ett video så. Men jag får typ snart 20 år. 20 år så.
Då kan jag göra en video. Förhoppningsvis här. Och sen har jag precis upp här. Det här var kul. För den här backen. Det är lite för mycket kant. Här är en person. Och hur ska jag se? Hej. Okej. Det är inte riktigt varför man bara kör två axelbussar på den här linjen. Jag vill för att den kör lite på krångliga delar något antal. Som är lite för svårt att kör min typ ledbuss och ledbuss. Antagligen, men ja. Det är så i alla fall. Om man lever. Så kanske jag har som ni nog såg. Av. Han där. Ja. Tack för att du reste med min buss. Ha en trevlig dag. Jag har en person. Så, och så efter det så åker jag upp hit. Ja, det här ska jag också en person. Så nu. Ja, som vanligt vänster. Till och med där hoppas jag här på mitt ingenstans. På bänken. Lite kort. Jag ska bara gå ut och få en tumme på den här bussen. Så. Ja. Ingen person som skulle på här. Ja, han skulle ha i kallan. Okej, jag kör vidare i alla fall. Tillbaka. Ber nu. Antagligen typ det där typet terminal som det är ju egentligen inte, men man kan säga för det är typ halvvägs på halvvägs. Man kommer typ kör ett halvvägs in. Så det är väl typ det man kan typ säga. Oj. Okej, jag är lite saker så. Ups. Jag ser inte den personen såg där. Vi kom halvvägs så vi tog tillbaka och sa den tömmen. Och det är inte en lång linje. Men det är en extra att köra ändå. Så ska vi in här igen. Så. Till den här kanten också. Och den höger här såklart. Vem ska då? Han, okej. Okay. Ja. Och till idag. Då kör vi. Och sen kör den inte faktiskt inte höger mot sånt. Det som ner typ där borta. Utan den kör tillbaka hit. Så kör vi. Alltså, alltid när jag spelar in på det här spelet så ska det vara sol och sånt. Men när jag spelar off camera så ska det alltid typ regna. Asmycket också. Minst så kör jag i spelet det regna. Jag får aldrig regna i videon.
ganska tog, eller en video tror jag haft, tror jag fått typ en, eller nej har jag nog inte. Det kränker på när tänker fel. Så det är inte så tråkigt, men ja. Det finns regn i alla fall i spelet. Inte snö. Det är i och för sig typ synny, tror jag. Det är svårt. Nej, det kanske inte ens de får snö, så det kan ju också vara till hälften, men ja, ändå liksom. Alltså, som det är i december. Samla. Är ni på eller? Ja, det skulle ni. Snart är vi tillbaka vid samling terminal. Inte långt kvar. In mot sanden typ. Kan inte stanna på andra sidan där. Ja, du behöver inte trycka det sista stoppet. Jag ska inte åka, köra ett varv till. Inte off-game heller, så. Längst fram typ. Här är det bra. Så. Okej, det kommer lite så. När vi är då. Så. Och sen går vi. Så. Jag var halv fina videon när jag körde den här. Och sen CB... CBL60? Något sånt. Ja. Så på linje 704. Så nu. Finna en fråga. Lägga en kommentar och dela sist nästa video. Hej då!